välkomna in till del 2 av påskvloggen. Idag så ska vi laga massa mat. Det ska bli ett påskbord här ju. Baka. Ja, göra bröd, efterrätter. Duka. Alltså allt ni behöver, alla tips ni behöver inför påsken och inför bjudningar ska vi ge. Även drink ska jag göra. Just det. Ja. Så att dukning också ska vi göra. Så att det blir verkligen maxat av allt. Nu kör vi. Ja, jag tänker vi kör igång med dukningen av bordet. Förra året så gjorde jag ju en dukning som vi klipper in här. Och då hade jag mer underlägg på det här bordet. I år så tror jag att jag ska köra på en duk. Och jag har en väldigt fin duk här. Från Pick a Poppy. Som har massa porslin och olika grejer. Så den här tänkte jag att jag skulle använda. Jag såg även att Åhléns, H&M Home, massa av dem också hade såna här både randiga och rutiga. Så jag tänker vi börjar med den och sen så ska vi på med tallrikar, lite olika glas, servetter och så vidare. Och sen får vi se, jag tänker vi börjar med alla så här tallrikar och sånt, glasen. Och sen får vi se vad vi tar i mitten. Om vi tar liksom små vaser med blommor. De här tycker jag är så fina, såna här små dekorationer. Sen är det även fint att ha lite ljus på bordet. Så vi får se hur mycket vi får plats med helt enkelt. Men vi börjar med basen. Oj, den här kanske vi skulle streama. Men jag har ett hack. Vi ska hämta den där sprayen från USA. Och den Shrinkle Wrinkle. Ja. Så du kan hämta Shrinkle Wrinkle. Så ska jag visa hur effektiv den är. Var var du köpte den? På Target. Ja. Och den är så bra. Alltså man bara sprayar och det bara blir rakt. Behöver man inte hålla på med steamer och grejer inte. Wrinkle Releaser. Yes. At your service. Det här är man ju lite rädd. Kommer bordet bli helt blött här under nu? Och failen om det nu inte blir rakt. Men det är väl mest de här stora partierna man vill bort. Det behöver inte Ja, vara. men du ser ju här börjar det gå bort nu. Har du testat skillnaden mot en vatten? Ja, och då sa du en jättebra fråga där. För det brukade jag alltid göra förut på sängkläder typ. Alltså bara spraya lite vatten. Ska jag försöka hitta en så vi kan testa nu på halva. Den flaskan. Den luktar ju gott. Ja, det kommer gå till att vi bara har den för doft. Det jag också upplevde med den här var att den torkar snabbt. Åh, herregud vad blött det blir direkt då. Nej men gud vad blött det blir. Det blev det inte med Shrinkle Wrinkle. Men vadå, den här sidan vann ju garanterat. Ja, det som händer här är att det blir jävligt blött. Jag vet inte om man ser. Jo. Ja. Alltså det är faktiskt... Visst. Alltså det är verkligen blött. Då var det här en marknadsföringsvideo för vad Shrinkle sjukt. Wrinkle. Alltså, sponsra mig. Finns ju inte ens i Sverige. Alltså så där är 20 minuters material av när jag håller på med Shrinkle. Nu ska jag visa en annan grej som jag var sugen på att göra till dukningen. Och det är att man, sen när man har gjort sina fina ägg, man kanske har målat dem eller i alla fall kokat dem och inte har dem så här råa. Så tar man då en servett och sen så viker man den så här. Och lägger då den här delen uppåt och så börjar man bara vika den så här. Så att det blir en liten del så. Sen ska man lägga den runt lilla ägget så här. Så. Och sen här nu så ska man knyta ett litet band. Det här tycker jag blir för gulligt va? Titta! Kolla vad gulligt! Och sen så hade de lagt in ett litet öra på bilden jag såg sådär. Kolla här då, på Shrinkle-sidan så är det nästan torrt. Det är liksom rakt och nästan torrt. Kolla här fläckarna som är på där jag tog vatten. Det är liksom vatten överallt här. Hela under här, vatten. Inte bra. Heja Shrinkle, heja Shrinkle! De här små bordsplaceringskorten är också från Pick a Poppy. Om man vill köpa sådana färdiga, för då kan man bara stoppa ner dem lite enkelt så här. Nu är mina vårglas äntligen framme. Från Ischendorf, tror jag att märket heter. Det är samma som den där kannan som står där borta med bina på. Så de har massa olika såna här små glas och jag tycker de är otroliga. Så här ska jag ha ett litet glas på den där och jag får se om det blir för mycket eller om jag ska ha den här lilla. Annars kan man ha den kanske i vardagsrummet i fördring. Men jag tycker det är väldigt fint att de just har mönster så här. Kanske lite mycket med de där vita eller hur?
Alltså typ finare så här. Eller hur? Det där är det jag har svårt med. Jag vill ha allt när jag väl har någonting. Jag ska ge mig på den här, Elin. Det är lite potatis, det är lite ägg, lite sill, lite gräslök. Och där hade vi en diskussion om vi skulle ha matjessill eller löksill. Löksill. Ja. Men först kanske börja koka potatisen då. Och koka lite ägg. Vi ska väl ha ägg till annat också, va? Exakt. Alltså jag tror jag köpt 25 ägg. Filippa skämdes över kylen. Han var så, vill säga till Elin att hon inte får filma kylen. Nej, gå in i sovrummet och hämta ägg då. Är det på riktigt? Där har jag. Ja, alltså inte annars Elin. Men nu. Ja, alltså det är en Ja, det är ICA-påse. där. Ja, men okej, okej. Ja. Jag trodde det var så under kylen. I det här hemmet så hade jag inte blivit förvånad om vi hade haft Ägg under sängen. ägg under sängen, ja. Ligger och ruvar där på lite ägg. Jag lyssnade på någon nyhetsartikel igår om en tjej som hade köpt så ägg i affären. Ja. Så hade hon en så här ruvningsmaskin. Va? Hon hade kläckt 2 kycklingar. Va? Nathalie köpte ekologiska ägg i en matbutik och när hon kom hem så stoppade hon in äggen i en äggkläckningsmaskin. Och 21 dagar senare så kläcktes äggen och utkom 2 små kycklingar. Men gud, det blir nästa post. Då måste jag börja alltså, få kycklingar. Snackade inte om att du skulle adoptera en höna? Jo, jag vill ju Det göra kan ju det. vara ett bra första steg. Liksom. Jag måste adoptera höna till nästa år. Jag berättade det när vi var hemma hos Angelica Svanström. Då sa jag att Kajsa Schutterman, hon och hennes kille hade ju adopterat en höna. Men man adopterar en höna på en gård. Jaha! Betalningen är att man hämtar 30 ägg varannan vecka eller en gång i månaden. Och då vet man ju att äggen kommer från bra förhållanden. Jag vet. Sen ska vi ha det magiska locket. Det där är så att det aldrig kan koka över. Det är faktiskt helt Det är otroligt. så jävla bra. Det sticker i mina ögon så jag vet inte vad jag ska göra. Och du hackar inte ens. Men du har ju gjort något, så nu är det ju lökånga hela ämnet. Ja, det har Och mandolin här ska jag alltså. försöka hitta vilket fat det är. Så, vad är det för färg på detta? Jag ser inget. Ska jag ha det här Elin-grönt? Var det fint? Ska jag bara hämta min bricka här borta? Sådär. Då ska vi ha sallad. Alltså jag tycker alltid att det här är lite läskigt för det står ju färdigsköljd. Men är den det eller? Skulle man behöva skölja den Ska vi igen? inte lägga den i en bunke med lite vatten så den blir så här krispig? Nej, den känns väldigt krispig. Jag brukar göra det om den börjar bli lite gammal. Då lägger man den i iskallt vatten. Då är det som att den krispar till sig. Så, och så ska vi skära små fikon. Tips, Gridellis, alla deras produkter. Men den här vitvinsvinägen älskar jag att liksom dutta lite så här. Nu hade man ju kunnat gjort det innan man la på allt annat som man var smart. Nu duttar vi det lite överallt här. Det är olivolja, salt och peppar. Så gott. Nu ska jag göra en liten smördegspizza. Så att här har jag då en smördeg som jag rullar ut. Och sen ska man ta en kniv och så skär man liksom kanter lite så här. För den här kommer puffa upp sig och bli en väldigt fin kant runt hela. Sen tar man då en härlig liten boursinost som är en vitlöksost. Och så ska vi smacka på den på det här. Hallå? Vad bra det här blev. Ska vi blanda den med något kanske? Jag tror nästan vi gör det. Men typ som med lite crème fraîche kanske. I en liten skål här. Åker den in i ugnen. Okej, nu ska jag göra en liten ostbricka med brie. Jag har en liten
inspo-bild här. Så lite brie, lite honung i mitten och lite bär tänker jag att det här ska bli. Och då tror jag att man börjar väl dela dem så här, va Elin? Gör man inte det? Man börjar liksom så här först, för man ska ju få dem i små. Och sen delar man den typ så. Och så bara fortsätter man dela. Yeah. Kolla hörni vad fint. Det här lilla fatet. De där är inte ätbara, det vet jag. Det är ingen som behöver kommentera det. Men nu var det jag hade. Man kan ju ta ätbara blommor så man kan äta upp det. Eller så tar man ju bara bort dem när gästerna ska börja äta det. Så att de förstår att de inte kan äta det. Men sen fint med lite frukt och så kan man ringla honung över allt och så äter man den här. Och det här kan man också förbereda så långt innan gästerna kommer. Okej, då har du preppat här. Ja, och du är bättre på att pynta. Så här har du... Här har vi då ägg och potatis och då ska vi skära de här. Alltså en grej som jag alltid har, det är inspo-bilder. För att annars vet jag inte vad jag ska göra. Så jag sitter ju på Pinterest och letar små bilder och sen gör jag min egen variant av det så att säga. Hur skulle man klara sig utan Pinterest? Nej, jag vet inte. För att det är ju där jag hittar, alltså med kläder, allting så sitter jag typ där och är Jag visste så. inte ens vad det var innan vi skulle börja fixa med lägenheten. När Visste du du bara inte? Nej, du bara gå in på Pinterest. Jag bara, vad är det för något? Och så skickar du massa mappar och in dit. Till slut så spenderade jag liksom flera timmar om dagen på det här skiten. Men det är så bra verkligen. Jag tänker att man bara påbörjar lägga lite ägg och lite, vad heter det, potatis runt omkring här. Nu skär jag bort lite här på undersidan på potatisen så den kan stå bättre. Jag älskar ju matjessill, det är ju Din go-to. det är min go-to sill. Jag tycker nog löksillen är godare alltså. Elin, är du en sill? Hatar. Du hatar sill. Men det är lätt att jag har aldrig smakat. Sa du det i vårt hem att du hatar sill? Men har du aldrig smakat? Jag tänker liksom att det är som surströmming. Nej, men det är det verkligen inte. Nej, verkligen inte. Och dessutom om du vill väl nybörja testa så senapssill smakar ju bara senap. Eller vitlökssill smakar ju bara vitlök. Så att då är det liksom... Klippa, har du majonnäs? Det har jag. Jag har på squeeze, jag Eller har vänta, på burk. ska vi ha... Vänta nu måste jag tänka. Vi tar nog crème fraîche istället. Och sen så tar vi det i såna här spritspåse. Så om du sätter en sån. Det här ser just nu ut som ett haveri. Men jag lovar att det kommer förbättras. Just nu ser det kanske inte så fint ut. Jag tror jag vågar. Jag kommer lova er här nu. Vill du ha mer än Nu sådär? lägger jag först. Nej, det blir bra. Men nu lägger jag lite sill här då först. Och jag valde att det blev löksill. Även fast matje är en av mina storfavoriter. Jag tyckte att den här blev kanske finare i färgen. Men det här tycker jag är en konst i sig. För att hade jag lagt upp det här så hade det inte blivit lika liksom, fint. Nej, för att man måste också trust the process hela tiden. För att först tycker man att det ser ut som... Men jag har ju också frågat dig så här, hur tänker du? Du bara, nej men det är bara man ser mönstret när det liksom kommer. Jag bara, Det ska vara balanserat. Ja, man måste liksom hitta att okej, nu blev det bra med det där. Varför har du inte klippt hålet? Jag har klippt hål. Ja, men du har inte klippt det nog stort. Det kommer ju inte ut. Alltså ser du, nu kommer det komma på sidan. Skitsamma. Åh herregud Elin, nu vet jag inte vad jag ska göra. Ja men ändå. Ja, faktiskt. Men du, ska vi inte få mönstret eller? Det är att du har gjort fel. Ska jag visa hur man gör? Du måste liksom först klippa upp Hur? ett rejält hål. Fan, du brukar ju inte vara så musbränd. Aj. Varmt. Aj, varmt. Helvete varmt. Det var så varmt. En sida är jättetunn och en är ju... Du kunde ju ha tagit sån här och bara Ja, om du hade varit där i tid. Nu hörni, kolla vad fin den blev. Amazing. Det där blir väl ändå fint. Jag känner att jag vill ta lite så olivolja och lite flingsalt över nu. Eller hur? Lilla snäckan kommer fram. Oj, vad trevligt. Så den här vitlöksosten i. Så ska jag göra bagelstation. Och jag är ju inget utan min inspo. Då ska vi hämta bagels. De är i sovrummet. Elin vet exakt vad de är. I sovrummet. Yes! Då är det ett fat där också.
Så. Elin, vart sa vi här va? Jajamän. Här har vi bagels. Vi köpte dem bara på Ica. Så jag tänker att jag skär upp dem och sen typ så här innan man ska äta dem. Då kan man ju lägga dem lite snabbt i rosten eller steka dem. Alltså att Krippa låter mig göra det här nu för att skära sig är jag expert på. Vi har ju även varit inne på akuten då för att jag har mandolinat min hand en gång. Och då ropade de, alltså när man ringde in, då ropade de så: Leffe, har vi tid för en mandolinskada? En till mandolinskada, för det hade varit inne liksom 5 pers redan som hade mandolinat sig. Men det paret, vad jag trodde, ja, det var ett par som hade varit där. Först hade kvinnan, mannen hade ringt och kvinnan hade varit där. Och sen så 20 minuter senare då kom mannen in också, för då hade han tagit över och gjort samma sak. Så jävla roligt. Ont. Okej, nu lägger jag lite rödlök här. Den är mandolinad, inte av mig då, som ni förstår. Då hade väl mitt finger legat här i också. Men efter det så köpte vi den här skyddshandsken till dig. Den är ju kung. Alltså till mig också att jag har en skyddshandske hemma. Kolla här, hon har en egen liten, om det ska vara tunna fina saker. Alltså jag har tänkt på allt jag gör är ju att lägga upp saker. Alltså jag lagar ju ingenting, jag bara lägger upp. Är det en typ av att laga också eller? Du kan få steka köttbullar sen så kan du säga att du verkligen har lagat. Lägger jag lite krasse här då. Okej, nu blir det ett grönsaksfat här. Älskar det här och gör det alltid på sommaren också. Och här är bara gräddfil och boursinost. Så här hörni, blir det en superbra. Och lite majo. Och lite majo, okej. Kände du att du freebasade in där, ja? Jajamensan. En god liten sås här. Och sen lägger man ju då bara sina härliga grönsaker så här på rad. Det blir ett väldigt trevligt fat. Jag preppar focaccia-degen. Sen får du pynta den. Så jag är förarbete som vanligt. Jag har 25 gram jäst, lite fingervarmt vatten. Fråga mig inte varför, om det stod så. Sen är det bara salt, olivolja och mjöl. Och sen ska den få stå där då? 40 minuter ska det stå och jäsa. Det här är bara små enkla plättar med lönnsirap och bär. Men jag tycker också, blir inte det här också lite trevligare? Så perfekt om det var barn. Exakt. Här har vi de värsta härliga brickan de bara kan götta sig av. Vem älskar inte plättar? Man säger att det är för barnen. Exakt. Och så står man där själv. Har en liten plätt också. Ta en liten plätt då ändå. Sådär. Nu ska vi göra potatisplättar. Här har jag då alltså bara en potatisbulle. Och den här ska jag då lägga i här. Så nu ska jag göra det här till en liten... Heter det plättar? Nej, våffla. Det här är ju ett våffeljärn för guds skull. Jag lägger i lite smör här då. Så vi får lite gos. Lägger lite här också. Oj, det här tror jag blir så trevligt hörni. För det är väldigt gott med så här råraka och löjrom och skagen och sådana grejer. Och istället då för att, alltså man kan ju verkligen stå och riva potatis hemma också, det är inte så svårt. Så lägger man i en sån och sen så kör man ner den här. Då går jag in med lite skagen och lägger på mina härliga våfflor. Det här tror jag kommer bli så jävla gott. Också orka hålla på och göra liksom en råraka när man bara kan ta en potatisbulle. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's
lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher. Då har jag då en rulltårta här och sen har jag smält vit choklad och så kommer jag hälla det över. Det är en jordgubbsrulltårta som jag har stått timmar och lagat. Alltså, timmar, Elin. Det är därför det har tagit så tid. Ja, det här är verkligen en sån snabb, ni vet när man får oväntat besök. Då slänger man ihop den här lite snabbt här nu och så ser det ut som att man har stått där hela natten. Nu ska jag komma med mitt S i rockärmen, är det så man säger. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Okej, nu blir det påsksangria. Så det är citron, apelsin, is. Nu går jag på med det viktigaste och det är bubblet. When things go wrong, it's Sen går jag på med citronläsk. Nu tar jag resten. Vad står jag här och snålar för? Och sen så tar vi den här rackaren. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Marabou. Och det är verkligen min favoritchoklad och jag är så glad att vi nu ska göra massa härliga efterrätter tillsammans med Marabou. Nu ska vi göra färska hallon med vit choklad och över det så ska det vara Marabous jordgubbschoklad. Så vi smälter vit choklad och den här jordgubbschokladen och sen så ska vi lägga allting i de här. Jag börjar att lägga de färska hallorna längst ner i formen. Och här kan ni använda vilken form ni vill. Muffinsformar, en större sockerkaksform, hur ni vill göra. Smälter den vita chokladen och häller över och sen så smälter jag Marabou jordgubbschoklad. Gör det här över ett vattenbad så att den sakta får smälta så att det inte händer någonting med chokladen. Och sen så häller jag den över och sen så skakar jag till formen lite för att allting ska åka ner. Och så tar jag pistagenötter över. Ställer in den i frysen bara en stund. Det är bara för att chokladen ska stelna till. Och här ser ni nu ett så gott snacks. Antingen så serverar man dem hela eller så delar man dem. Och det är så otroligt gott med de här färska hallonen och den här chokladen runt. Ni måste testa det här snackset. Det är dags för ett till recept och det här går så snabbt och smidigt. Börja med att smälta valfri Marabou-choklad. Nu ska vi ta de här Tuck Bake Rolls med sea salt, doppa dem i den klassiska Marabou-chokladen och sen så ska vi strö över frystorkade hallon på det. Den här är ni. Kex, salt, choklad och lite hallon. De här måste ni testa alltså. Wow. Nu ska vi göra den virala Dubai-bowlen med Marabous havssalt. Det här har nog ingen missat, den här virala efterrätten. Börja med att skära upp jordgubbar, lägg Marabous havssalt över ett vattenbad och smält det här långsamt. Sen så tar vi det här och skär upp det. Ta en stor klick smör i pannan och värm upp det rejält. Sen så steker vi det här tills man får den här lite bryna känslan. Och sen så blandar jag i en pistagekräm. Och sen är det bara att dekorera. Jag gör det i de här glasen så att jag häller först i lite smält choklad. Jag lägger på jordgubbarna och sen så lägger jag på den här pistageblandningen. Lägger på choklad igen, jordgubbar och mer pistage och avslutar sen med choklad. Och det här hörni, det är den perfekta efterrätten. Krispet i det här och det söta blandat med det fräscha är så otroligt gott. Det här måste ni testa. Oj. Nu tycker jag att ni alla ska testa de här recepten lagom till påsk och tack snälla Marabou. And it won't take a lot. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you so tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together.
vi ätit och det var så jäkla gott. Alltså mycket bättre än jag trodde. Alltså ibland tänker man ju så, man gör fina saker, men det var inte bara fint utan det var verkligen gott också. Så jag kan rekommendera er att göra allt det här och ni får jättegärna kommentera och gärna tagga oss om ni gör grejer, så vill jag se också. Och prenumerera, gilla videon, det gillar vi jättemycket så att vi får lite support. Nu är vi helt slut som artist, så nu är det här roliga kvar att diska och plocka undan. Men tack snälla för att ni tittade, så ses vi snart igen. Hejdå!